just nu är vi väldigt, väldigt besvikna. På en kanal som heter Lilla kanalen. För... de, vad heter det, håller på att se en massa hatgrejer om Miss Lisabelle. Och hon är inte lebb. Nej, och ni behöver inte säga att hon fula kompisar och så. Nej, alltså, har ni sett alla de kompisarna? Och... varför tittar ni på henne då? Ni hatar henne så himla mycket. Liksom, det finns faktiskt de som gillar det. Och de där iPhone-skalen. Alltså, Lisa tycker faktiskt att de är snygga. Ja, det tycker jag med. Jag med, och hon har faktiskt köpt inte många själv alltså. Hon har fått av fan, och det är jättegulligt av liksom Lisas fan att ge liksom saker och så. Och då ska man liksom inte säga att de är fula. Nej, det är alltså taskigt. Det är inte snällt. Nej. Och sen hon vill ju inte skryta, och det är bara för liksom vi tittare har, vad heter det, velat se så här många saker av de här sakerna i, vad heter det, och skrivit kommentarer och så. Och sen så säger ni att det är många som hatar Miss Lisabelle och så, men har ni ens sett hur mycket hatkommentarer ni fick? De försvarar bara Lisa, för att de gillar Lisa, kanske. Eller för att de tycker att det är taskigt att ni håller på. Och om ni tycker att jag är lite blekad, för jag är halvängelsk och jag blir asblek på vintern. Okej. Ja, men ja. Nej, men alltså, det var inte meningen att låta 40-60, utan det var för att jag är halvängelsk och... jag får många kommentarer i skolan. Ja. Typ. Men alltså, sen så säger du också typ att hon håller på liksom att sminka sig, att ni tycker att det är dåligt och så, men alltså... alltså, jag brukar sminka mig. Nu har jag inget smink på mig för att jag typ vaknade för lite stund sen. Ja, vi glömde bort lite vad vi sa. Det var en som knackade, min lilla syster knackade på dörren, för hon ville säga att det skulle fika snart. Men just det, jag kom på. Det var typ att om ni inte gillar liksom, alltså det stöller inte er om hon sminkar sig. Hon gillar ju att sminka sig. Alltså många säger att det är eller så här, att man är, har dålig person, eller vad heter det, självförtroende. Mm. Men liksom, det är en hobby, det är ett intresse. Man kanske gillar att sminka sig, men kanske gillar att hålla på. Och man kanske tycker det är snyggt. Man kanske tycker det är snyggt. Och då, det tycker jag. Och jag tycker att Lisa är jättestark att hon vågar liksom lägga ut på YouTube och så. Eftersom att man kan få hatkommentarer om att hon sminkar sig si, hon sminkar sig så, hon sminkar sig... ja, liksom, jag tycker hon är stark att hon liksom ändå fortsätter och klarar av det. Även om hon kan bli ledsen ibland och så liksom... så klarar hon liksom av det. Hon är stark. Hon bryr sig inte om er. Så ni behöver inte hålla på... och göra narr av henne. För det är inte kul. Vi blev också väldigt ledsna när vi såg den här videon. Eller de videosarna ni la ut. Om att ni inte gillar henne och så. Men det får ni att tycka. Men behöver lägga upp det på YouTube. För att det är ändå typ ingen som kommer gilla det. Och vad heter det? Vi två. Eller i alla fall. Vi två är väldigt... alltså, om vi inte hade gillat Miss Lisabelle, eller Lisa då, så hade inte vi brytt oss om det. Nej, vi hade liksom inte tittat på henne då liksom. Och jag tycker inte att hon, om kanske någon, vi gillar ju smink så här, ganska mycket. Men om det är någon som inte, ja, om det är någon som liksom inte gillar smink och så. Alltså det, om inte jag skulle gilla smink, jag skulle ändå kunna acceptera Lisa, för jag tycker inte hon är taskig mot någon eller så. Jag kanske skulle tycka om henne ändå, även om inte jag gillar smink. Men det behöver ni inte ni göra om ni inte vill. Men behöver inte lägga ut det på YouTube då, att ni hatar henne och säger massa dumma, taskiga saker. För hon blir, alltså, man blir ledsen. Ni måste förstå det. Men vad heter det? Och det här är inte bara till Lilla kanalen eller vad nu heter. Utan det här är till alla som håller på så här. Och det var att vi gav ett exempel där. Och det var inte för att bara nämna ut en person eller två personer. Eller, det var typ de vi har sett. Och vi tyckte att det var ett exempel på att... det var ett exempel. Ni får skärpa er lite. Ja, faktiskt. Precis. För att det var väldigt... så det här riktar vi till alla. Inte bara Lilla kanalen. Håller på så. Så liksom, vi vill eller bara... behöver inte bara gälla Miss Lisabelle eller någon person på YouTube som kanske... inte tycker om. Som... det kan lika gärna vara Nelly Bernsson. Jag gillar inte Nelly Bernsson. Jag tittar inte på hennes video då. Nej. Videos heter det. Men hon har inte gjort något dumt mot oss. Det är inte precis att jag träffat henne att hon har slagit mig eller så. Hon är ju inte taskig mot mig för det. Så jag tycker att ni ska skärpa er lite.
Då är ni är mycket mer taskiga än Miss Lisabelle, ni som håller på att göra när av henne. För hon blir bara ledsen. Det kallas nätmobbning, bara så ni vet. Och det är egentligen inte lagligt på det sättet. Alltså, det är väldigt taskigt. Mm. Och jag hade inte klarat av att ha så många... Eller jag hade klarat av det med stöd från tittare. Men om jag inte hade haft stöd så... Nej. Nej. Jag hade inte klarat av det. Och det här är Lisas intresse. Hästar, typ och blogga och videos och liksom smink och sånt. Om inte hon skulle varit så stark, då kanske hon inte skulle slutat med YouTube på grund av att det alla... Det kanske kunde sluta på ett väldigt sorgligt sätt. Av att, många några håller på och gör narr av henne och säger taskiga saker och så. Det kan ju sluta med att hon inte... Att hon lägger ner YouTube. Och hon vill ju YouTube. Hon tycker ju det är jättekul. Det är ju det hon gillar liksom. Nej, ja. Annars skulle hon inte liksom ha till YouTube-kanal. Och jag vet inte om det är så jättemånga som kommer se det, eftersom jag liksom inte så här... Känd. Nej, eller, men alltså på YouTube. Men ni som ser det tycker jag faktiskt ska liksom tänka lite. Även om det kanske inte är ni som tittar nu som har gjort det, men alltså... Ni som har varit taskiga mot någon person på YouTube eller överhuvudtaget tycker jag att ni ska tänka efter lite att det... Hade ni velat få massa hatkommentarer? Hade ni känt om ni hade fått hatkommentarer? Hade ni velat få hatkommentarer? Mm. Hade ni tyckt det var roligt och börjat skratta av hatkommentarer? Hade ni blivit ledsna av hatkommentarer i jättelänge? Mm. Om det var dolt på jättelänge? Mm. Hade ni blivit sura? Liksom... Det här är precis vad Lisa blir också då. Man ska behandla andra som man själv vill bli behandlad. Mm. Tycker jag. Mm. Eller det ska man. Nu kanske vissa bara säger, åh vad lyliga ni är, ni är så barnsliga och man ska vara snäll och bla bla bla. Men det är viktigt, det är det. Man lever bara livet en gång. Eller i alla fall det här livet. Om man säger så, man vet ju inte... Och sen så säger typ de på lilla bloggen typ, alltså vi säger inte det för att vara dumma, vi säger bara vad vi tycker. Men man är ju taskig. Man är ju taskig om man säger sådana saker. Ja, Miss Lisabelle säger att det inte är för att skryta. Men det är faktiskt så att vi har skrivit, eller många tittare och fans och så har skrivit i, vad heter det, kommentarerna och på bloggen och så att de vill se hur många iPhone-skalor har. Så jag tycker inte att man ska haka upp sig på det faktiskt. Det är inte så att de säger, alltså jag älskar mina iPhone-skalor, jag har jättemånga och alltså de är jättesnygga att titta här och jag är jättemånga och jag är bäst. Så håller hon inte på. Och läsa breven, alltså hon får ju många brev. Mm. Hon lägger upp videos på det som jag typ... Och det är liksom tittare som vill att de ska lägga upp det. Så du gör dem då. Vill du inte göra det besvikna? Mm. Liksom. Nej. Och liksom vi skickar med saker för vi vill. Och vi, vad heter det? Vi liksom skriver, ta med detta i en video liksom. Och därför har hon börjat göra sådana här postvideos. Mm. Hon läser inte upp de brev som hon läser eller tittar eller vad man ska säga. Vill, vad heter det? Att man inte ska läsa upp så liksom... Och sen så sa de på den YouTube-kanalen då att hon håller på att göra så att tittare ska tycka synd om henne och så liksom. Men hon kanske är ledsen, hon kanske vill visa att hon tycker att det var taskigt gjort så att man kan lära sig någonting av det. Men det är ju inte för att folk ska försöka tycka att hon vill att få massa uppmärksamhet. Men det är klart det är kul att kanske få uppmärksamhet om hon stöttar henne och så. Men det är kanske inte, hon lägger nog inte upp en video bara för att alla ska hålla på och trösta henne och bla bla bla. Men hon vill visa liksom hur hon känner. Det är liksom att man... Det är jobbigt att hålla inne sig liksom. Det är liksom som att vissa som är ledsna skriver. Mm. Men det är inte jag då, men vissa gör det. Jag vet många som gör det. Men det här är ett sätt för henne att kanske få ut sina känslor. Mm. Och det är många tittare som beundrar detta. Mm. Och då blir hon gladare. Och då får hon bättre självförtroende för varje gång någon kanske skriver fin kommentar. Men Lisa, du är stark, du klarar det här. De är bara taskiga, du ska inte lyssna på dem. Men någon säger något, då blir man mycket gladare. Och det är snällt att man tänker liksom så. Mm, men jag tror det är dags att säga då snart, va? Ja. Men vi ville bara typ säga det. Mm. Det kanske blir lite lång video, men... Typ 10 minuter, men ja. Vänta, vi slutar på exakt 10 minuter. 1, 2...